Ja, hej på er. Och äntligen, kanske man får säga. För det var ju ett tag sedan det blev något filmande härifrån. Och jag kan säga att det har ju varit en ganska massiv snösmältning under en tid. Så det har ju medfört att jag har legat lågt ett tag. Men det har ju torkat upp skapligt just här i alla fall. Och som ni märkte så bjöd ju terrängen på ganska hårt motstånd här. Jag har ju cykelkärran med mig. Och jag har ju packat med mig lite roligt. Bland annat mitt Dutch Army tält. Det här lilla holländska armétältet. Och jag har ju varit inne på det förut att man kan ju hitta på ganska mycket med det. Och det tänker jag göra. Så jag ska slå upp det här och fixa till en liten boning. Och jag tänker börja här på en gång med att slå upp tältet. Och jag har även tagit med mig min lilla kamin. Och en liten pressändning. Och med hjälp av den så ska jag modifiera tältet lite grann. Så att jag får det här med kaminen att fungera på ett bra sätt. Så ni får hänga på här som vanligt. Ja. Så. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Nej, inte gnälla nu eller? Ja. Ja. Ja, har man sett på maken då var det lilla tältet uppslaget. Och det här är ju någonting som är ganska enkelt att hantera tycker jag. Det är ju inga konstigheter. Det går ganska fort att slå upp det här tältet. Och det här ska ju vara ett tvåmanstält men det är mer realistiskt om man kör det här när man är själv då. Det tycker jag. Ja. Och som jag sa, jag tänker använda min lilla kamin. Och då behöver jag bygga ut den här lilla boningen. Och då använder jag en liten tarp. Eller snarare en liten pressändning. Och jag har smaskat på mitt stovejack på den. Så vi ska gå vidare med att titta lite närmare på det. Och jag kan berätta att det är ju en lite enklare pressändning det här i polytenplast. Och storleken på den här ligger på 3,5 gånger 2,5 vill jag minnas. Det är väl på pappret så att säga. Men när jag mätte upp den här så var den något mindre. Den låg väl på 3,20 gånger 2,20 ungefär. Och känslan jag har det är att den här möjligen kan vara i minsta laget. Men jag tror ändå att det går att få till det. Och när jag satte dit det här så använde jag mig av Gorilla-tejp. Men jag tror det ska kunna fungera bra. Och det här är faktiskt det första stovejacket jag tillverkade. Så det här har jag använt några gånger. Och det har fungerat väldigt bra, det kan jag säga. Så jag tänker gå vidare på en gång med att slå upp den här. Så får vi se hur det fungerar. Ja.
Så där ja, då börjar min lilla boning att ta form. Och jag tycker det blev ganska skapligt, även om det är ett ganska enkelt skydd. Och som jag befarade så var den här pressändningen lite i minsta laget. Och det syns nu om man tittar ner mot flygen där vid tältet att den går inte riktigt ända ner mot backen. Men jag tycker ändå att helheten blev skaplig. Man får ju använda det man har så att säga. Ja, men jag tror det kan bli väldigt mysigt där. När man har fått in kaminen och lite så. Ja, vi kan ju gå ett litet varv här och kika lite närmare på skapelsen. Och som ni ser här i framkant så har jag använt 2 störar. Som jag har dragit ihop en liten najtråd där. För att få en bra stadga i det här. Och sen har jag tagit en lina här och sådär. Nu ser ni den. Så har jag förankrat den uppe i krysset där. Och sen har jag dragit ner en tältpinne i backen där borta. Så får jag en snygg sträckning på det hela och att det blir en bra stabilitet i det. Ja. Och där på bortre kanten så sitter ju mitt stovejack. Ja. Och jag ska ju gå vidare med att slänga in kaminen. Mm. Sådär. Sådär ja, då var den lilla spisen på plats. Och jag kan även säga det att det var ju en ganska ansenlig glipa här borta. Så då använde jag mitt kamouflagenät och fixade till det. Jag tycker det blev riktigt bra. Och då har man ju ändå en viss mån av ventilation här nere i kanten. I och med att det är ju hål i det här nätet givetvis. Sådär. Ja. Jag tycker det blev alldeles lagom. Så slutar det ju tätt lite bättre där. Ja. Jag märker det att det kommer lite regnstänk. Jag får väl hoppas att det inte blir något kraftigare. Då ska det väl gå bra det här. Och jag ska även slänga ihop lite käk här. Men det är snart klart, gubben. Ja, gubben. Ja. Ingo vill ju vara där maten är såklart. Fattas bara annat.
hur gott som helst. Det kan jag försäkra. Oj, vänta lite gubben. Den är så varm gubben. Vi gör så här. Rätt upp det där. Den blir ganska varm den här. Så man kan med fördel använda tången till den. Så. Det går jättebra. Den kan bli ordentligt varm. Så. Så. Ja, som man brukar säga, time flies. Och tiden har verkligen gått. Och jag kan säga att klockan börjar närma sig 10 på kvällen. Och då börjar det bli läge att slå fyr på kaminen. Och det är ju något av kvällens höjdpunkt, det tycker jag. Och jag måste ju tillägga att det blev inte så dumt där. Det var riktigt mysigt. Så jag ska fortsätta på en gång med att slänga i lite ved i kaminen. Så ska jag slå igång den. Ja. Ja, vad säger man? Det puffar på riktigt ordentligt. Och veden jag använder är hyggligt torr. För det är någonting som jag har haft inne en tid. Men det brukar ryka lite mindre när man har fått upp temperaturen i kaminen lite. Det kan vara lite att det ryker till att börja med. Innan man har fått upp värmen ordentligt i systemet. Ja. Sådär, så nu är det bara att låta det här rulla på då, ska vi se. Om vi kan få lite värme i vår lilla boning. Ja. Ja, för att berätta lite grann om hur jag tänkte kring det hela och hur jag löste det här med kaminen. Och om ni tittar på rökröret så ser ni att röret längst ner, det har ju en liten vinkel. Det är ju inte rakt det där röret. Och det där gjorde jag för att få ut kaminen lite grann från väggen. För annars så hamnar
kaminen ganska nära väggen. Så då fann jag den här lösningen som fungerar bra. Och dessutom så var det också en bra positionering på kaminen. Så kan jag sitta där lite till höger och sträcka ut benen där också. När jag sitter och eldar. Ja. Och från det ena till det andra. Jag tänker slänga på mitt lilla kokkärl på plattan också på en gång. Så att jag kan få med en liten kopp kaffe här. När jag är i farten. Ja. Det ska vi göra. Börjar det koka många? Man kan titta. Oj, ja det gör nog fan. Ja, det gör sådär bara. Ja då, det kokar. Det kokar. Och som vanligt så använder jag tången till det här. Det går att använda handskarna, men har man gjort det här några gånger så ligger det i farans riktning att handskarna blir fördärvade med tiden. De tål inte riktigt det där. Vad ska vi se då? Ska vi se om vi kan få i lite kaffe i tratten. Oj. Ja då. Ta lite i taget där. Fortsätta ha den där på. Det är ju en avbitare på den här tången också, så man får vara lite försiktig så man inte hamnar fel med den. Man klipper sönder grejerna. Så, oj. Där. Lite mer. Så någonting då. Gubben får lite kvällskaffe så här. Ja, det är ju så trevligt. Nej, jag tycker det här med att kampa med en liten kamin, det är oslagbart kan jag säga. Det bredar det mesta. Så skönt att komma ifrån en stund och ha det lite mysigt. Det är ju aldrig fel. Så det här tycker jag är bra mycket bättre än att titta på Let's Dance och dricka cola och käka chips eller vad nu folk brukar göra. Det kan väl vara lite olika kanske. Själv är jag väl inte så begeistrad i sånt. Nej, nu är det så lite vatten kvar i den där så nu får den stanna kvar på marken. Ja. Och temperaturen känns helt perfekt. Riktigt skönt. Det är ju inte jättekallt ute, men jag kan tänka mig att det ramlar ner till omkring nollan i alla fall. Framåt småtimmarna där. Det kan jag tro. Mer ved. Oj. Så. Ja, som ni märker så har jag hittat ut igen. Och det börjar bli läge att slå fyr på grillen. Så jag kan få med ett par korvar här. Hunden vill väl ha sin beskärda del också, såklart. Ja. Så jag ska gå vidare med att slänga ner en tändsticka i firebox och grilla på lite grann. Ja. Och än en gång måste jag ju säga att det blev en väldigt trevlig camping där. Det tycker jag. Verkligen supermysigt.
Bättre än så här, det går det knappast att få det. Det tycker jag. Ja, nu kör vi korvarna. Sandälv. Och 3 gånger sen dödgrävaren själv. Med du din druva i kryster, därför movet kom hjälp mig och välv. Gravsten över vår syster. Ack längtans värda och bortskymda sjö, under de susande grenar, där tid och döden en skönhet och ful till ett stoft förenar, till dig aldrig avundsökt någon stig, lyckan eljest ut i flykten så vi aldrig kring grifterna ilar, oven där väpnad var synes väldig, bryter från sina pilar. Lillklockan klämtar till storklockans död. Lövad står kantorn i porten, och vid de skrålande gossarnas bön helgar denna orden vägen upp till templets skriftprydda stad. Trampas mellan rosors gulnande blad, multnade plankor och bårar, till dess den långa och svartklädda rad djupt sig bugar med tår. Då är korvbestyren över. Korv och grillbestyr. Ska vi se om jag hittar min plats här då. Oj, oj, oj. Jag måste tänka på att gubben har blivit lite till åren. Och jag kan berätta att det är 5-årsjubileum för min kanal i år. Så länge har jag hållit på med det här. Inte klokt vad tiden har gått fort. Men det ska ju sägas att från början så var det ju väldigt simpla och enkla filmalster. Det har ju blivit en utveckling i alla fall, får man ju säga. Av kanalen. Sådär, vad fint. Jag har slängt på kokkärlet på kaminen igen, för jag vill ha lite mer kaffe efter korven här, känner jag. Det brukar vara gott. Såklart. Då ska vi se. Sådär ja, vad bra. Ja. Jag har ju funderat lite på det här med kanalen. Hur jag tänker. Jag tänkte jag skulle ha någon form av tävling en gång om året i alla fall. Det ska ju alla kanaler ha, som ni vet. Och det blir bara en gång om året då, men då blir det något lite mer rejält då. Och jag ska faktiskt ha en tävling, ja, det blir inom en månad i alla fall. Och då tänker jag lotta ut en sån här fältkamin, en helt ny kamin. Koncept Made in Sweden. Och för varje kamin jag tillverkar så händer det ju lite nya saker med dem. För det här är ju någonting som jag utvecklar. Så att det ska vi titta närmare på längre fram. Men i det stora hela så är det ju inga större skillnader på dem. Men det blir en fin pjäs i alla fall, det kan jag säga. Jag har ju varit inne på det här lite tidigare, men jag
Jag har inte riktigt vetat hur jag ska lägga upp det då. Så jag ska berätta lite mer om det där framöver då och hur jag har tänkt det med kanalen och lite så då. Så då får ni vara med där lite grann. Då har ni chansen att vinna en sån här pjäs. Och den bärande anledningen till att jag vill låta ut en kamin då. Det beror ju på att det är någonting som har en stark anknytning till kanalen. Och det som jag själv håller på med då. Och det är någonting som jag har gjort själv. Så jag tycker det är en bra grej då. Så blir det ju någonting rejält också. Det tycker jag. Men det där kommer jag gå vidare med längre fram. Som sagt. För det här är ju en typ av camping som jag själv skattar väldigt högt. Det är väldigt trevligt och roligt på alla sätt. Det kan jag lova. Och jag fick sällskap av en liten regnskur när jag höll på med grillerierna där ute. Kan jag säga. Och det här tältet då? Klarar det någon regn? Ja, det är lite olika bud på det. För det här är ju ett sånt här tält som är tillverkat av ett canvasmaterial. Så det är väl någon bomullsväv. Men det kan även vara inslag av lin i en sån här duk. Det kan vara lite olika. Men som sagt var, det är lite olika bud på det där. Det beror lite grann på vad det är för kondition på tältet. Jag har själv inte varit ute med det här tältet när det har tokregnat. Men det har ju småregnat lite. Det har det, men just det har det klarat av då. Men annars är det ju ganska lätt att slänga på en ny impregnering på tältet. Det är ju inga problem. Det räcker ju bra om man inhandlar en sån här vanlig sprayburk då. Och är man lite osäker på vad man ska använda för någonting så kan man ju höra av sig till någon husvagnshandlare eller så. För de brukar ha koll på sånt där. För det är ju många människor som har förtält och sånt där till husvagnar. Och vissa av de där tälten behöver ju en ny impregnering emellan varven. Jag fick en fråga ganska nyligen om mitt val av kläder och varför jag har så simpla kläder på mig för och ja, lite sådär. Och ja, rent sakligt så ligger det väl någonting i det. Jag kan säga att jag lägger väldigt lite pengar på kläder. Och när det gäller mina kläder som jag har när jag är ute så här så är det ju i huvudsak militärmaterial jag använder. Jag har ju en del militära persedlar jag använder. Och det beror på att dels tycker jag de fungerar väldigt bra i det här sammanhanget när det gäller min typ av camping då. För jag håller ju på och eldar och håller på mycket med sotiga kokkärl och allting sånt där. Så man kan bli ganska smutsig när man har varit ute något dygn. Och sen tycker jag också att man får en helt annan utväxling rent ekonomiskt om man handlar militära prylar. För som regel så köper ju försvaret inte in och skit så att säga. Så att oftast är ju kvaliteten väldigt bra. Och man får väldigt mycket krona för krona då. Så på det viset så blir det en bra mycket bättre utväxling tycker jag. Vad det gäller det man får. För den ekonomiska insatsen man slänger ut då. Så det tänker jag fortsätta med. För som jag sa, jag lägger väldigt lite pengar på kläder och sånt där. Det gäller väl rent allmänt också. Och en del av de här militärprylarna som byxor och sånt, det använder jag ju även som fritidsplagg då. Det händer. Det är jag inte rädd för. Det går bra. Jag är ju ingen man som går in i sådana här flashiga sportbutiker och sånt och köper massa märkesprylar och det är väldigt lite av den varan. Om det är någon som undrar vad hunden är så ligger han fortfarande utanför här. Han var inne i tältet en stund i alla fall kan jag berätta, men han slank ut igen. Ja.
Ja, det kokar. Yes. Ska se om jag kan ta på den här då. Jo, men det går. Tror jag. Jo då. Det var lite varm, men det var ganska mycket vatten i den här. Så att det var lite försiktig när man häller på. Oj, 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 oj. Så. Om det är någon som undrar vad klockan är så har hon passerat 1:30 på natten. Men jag känner mig ovanligt pigg. Jag brukar inte vara så här pigg annars. Ja. Det är väl bra i och för sig. Att jag orkar hålla igång lite grann. Nu ska vi se. Prova på lite mer här då. Oj. Sådär. Slänger på den där lite extra för. Det svalnar ju alltid lite grann när den står på backen då. Jag tror veden kommer räcka till framåt morgonkulan i alla fall. Det tror jag. Och det går ju till och med bra att ligga här och småelda lite grann. Det är ju inga problem. Det är så pass nära då, så det är bara att ha påsen här bredvid och peta in en liten pinne då och då. Och man behöver sannoliken inte sitta och frysa. Det är nästan lite för bra. Det känns lite väl varmt mellan varven här. Ja. Nu börjar det småregna igen. Märker jag. Kommer lite till och från. Jag kan berätta att klockan har passerat 2 på natten. Och jag känner att jag vill luta mig lite grann. Så vi får faktiskt säga lights out inifrån min lilla boning. Men det var ju jättetrevligt det här och ja. Och som jag sa, man kan ju till och med ligga här och småelda lite. Så det ska jag göra. Ja. Så vi säger godnatt och väl mött igen imorgon bitti. Natt i natt. God morgon på er. Jag håller som bäst på att fixa till lite kaffe. Som vanligt. Ja. Så där. Jag ska se om jag använder gasköket nu. För det är ju det smidigaste. Jag ska se om jag får fart på dig då. Så där ja. Perfekt. Ja. Det har varit en behaglig resa genom natten. Det kan jag säga. Det var ju inte jättekallt ute heller så att det var ju väldigt lugnt. Den saken är klar. Så jag ska ta mig lite kaffe och sen ska jag börja och plocka ner lägret. Då ska vi se. Den var klar. Ja. Ja. Sådär. Ja, nej men det var ju inte så dumt det här. Och det var ju ett tag sedan man var ute så. Det var ju välgörande på alla sätt där tycker jag. Väldigt trevlig camping. Det kan jag lova. Väldigt dåligt drag. Och jag kan i det sammanhanget nämna att det här är ju inte det enda intresset jag har. Camping och sånt, utan det är ju en väldigt spännvidd vad det gäller andra intressen jag har. Till och med religion kan jag berätta.
Och då menar jag inte enbart de här spirituella bitarna, utan det handlar till exempel om sådana frågeställningar. Varför är en del människor väldigt religiösa medan andra har mycket mindre av det där i sig? Och hur mycket beror på genetiken? Och å andra sidan då vilken kontext man växer upp i. Om man till exempel växer upp i en religiös kontext, hur mycket betyder det? Det är sådana frågeställningar då. Och även religionens roll i samhället, den sekulära staten och arvet efter Ingmar Hedenius. Och även politik i alla dess former. Och inte minst politisk satir. Det är också ganska kul tycker jag. Men det finns inte så mycket sånt som är bra. Så jag brukar ju försöka hitta på lite saker själv också. Det kan jag lova. Och tanken har till och med slagit mig. Nu ska vi se vad den vandrar. Tanken har till och med slagit mig. Om jag ska öppna en alternativ kanal på tuben och köra lite politisk satir. Och jag har ju mina favoriter. Det är bland annat Stefan Löfven då. Han har ju en central roll i det politiska livet i Sverige såklart. Och även Gudrun Schyman, hör och häpna. Och jag gör ju båda karaktärerna då. Då kanske någon undrar, men Gudrun Schyman, hon måste vara väldigt svår att göra. Men jag kan säga att hon är inte det. Hon är ju, vare sig man gillar henne eller inte, en ganska färgstark figur inom situationstecken då. Och Stefan Löfven, han är ju mycket svårare att göra för han är mer intetsägande och lite mer av en grå massa nästan. Så vi kan väl titta på en bild på Gudrun Schyman i min egen tappning. Så ser hon ut. Ja, det var väl en klämmig donnare där. Ja. Men vi får väl se hur det blir. Om jag hittar på något kul inom det gebitet. Men om jag skulle göra det så blir det en helt annan kanal. För det är ju så också att man får ju knappt skoja om någonting längre. I det här nya fantastiska Sverige. Tyvärr. Ja, så är det. Jag ska som sagt dricka upp mitt kaffe här bara och sen ska jag börja och plocka ner lägret. Men sist men inte minst, ett stort tack till er för att ni var med mig här ute en stund. Och tog del av den här campingen. Och det kommer ju mer härifrån lite längre fram. Och nästa film, då kommer jag avhandla en taktisk penna från Clarus. Och det handlar om en penna av lite finare snitt kan man säga. Men det blir en liten recension av den pennan. Och efter det så kommer den här filmen om kaminen. Fältkaminen Sofia som jag har valt att kalla henne för. Och det kommer ju bli en tävling då. Som jag hoppas kunna hålla en gång om året. Och jag kommer berätta lite mer om det. När det går av stapeln och även berätta lite grann hur jag har tänkt för övrigt med kanalen och kanalens framtid och så. Det ska jag göra. Än en gång stort tack och på återseende. Hej så länge. Långt bort i fjärran land, en oviss tid, där väntade oss då
vet jag svar, fast frågor än jag har. Jag undrar varför jag ensam nu är kvar. Varför det öde bestämt som så att skilja en fader från hans stolta äldsta son. Säg, hör du mig? Hör du mig? Sänder tankar och min kärlek hem till dig. Säg mig så, hur skall det gå? Jag vet så väl hur hårt ditt liv nu är. Det slaget var den hemskaste batalj. Där gick vi fram, tillsammans gick vi fram. I solen glänste var kappa gul och blå. Men snart